midsommartravel för mig som travtränare här i stan. Det är ju den största folkfesten vi har, så att det ser man fram emot med glädje. Någon av segrarna där, men jag skulle nu ta No New Value som vi vann med en sen sommarkväll. Det var fantastiskt väder och mycket folk på publikplats. Så jag tycker alla hästägare, tränare och alla som är aktiva inom den här borde få känna på glädjen att vinna lopp på midsommar. Bra fråga. Jag tror att frugan jobbar, så att vi får se vad det blir. Glad midsommar! Tack tillsammans!